1, 2, 3, nu. Men har rak. Så det. Nåja, nu ska vi få till Macken, Donne och jag. Yeah. Och vi ska köpa för 50 ägg chicken nuggets. Och det, jag har aldrig ätit Macken chicken nuggets, så jag vet inte heller hur många vi kommer att få. Men nu ska vi få 10. Hej, hörru, jag undrar hur mycket chicken nuggets man får för 50 ägg. Ett ögonblick. Så säger jag, det har inte så mycket. Det är 100. 100? Ja. Då tar vi 100 av det. Yes, och vilka 15 dip? Va? Vilka 15 dip? Inte skillna. Som vanlig majonnäs? Ja, fast. Alla? Ja. Zoom. Är det bra fast? Ja, det är bra så det. Sista luckan, tack. Japp. Oj, vet, alltså, jag vet inte vad som är så kik med det här, men det är skitkikt och man gör det dumt. Ja, nu får du dela med dig. Du får klipp mycket där vidare. Nej. Film på fönstret. För vad? Det kan ju tas. Mossen slår ner mycket. 25. Så. Ja. Om vi lever liv i sina feta bitar. Jag hade en inställning på GoPro. Det är dipparna. Så får ni köra dit till holden och vänta så kommer vi dit med nuggets. Då ska vi se. Wow! Donne, vad säger du om det här? Är det mycket dipp? Någon video. Ge igen. Förra gången jag stod ge var förra fel men. Wow! Nu har jag nya bilar. Wow! Nej, jag talar om GoPro. Så det var svåra. Nej, allting är ett. Vi fick bara allt. Nu har vi 100 chicken nuggets. Och Donne filmar. Jag tror det skulle komma till de vanliga hamburgarlådorna som står chicken nuggets på, men det kommer inte hur stor. Yeah! Mission completed! Nu har vi gjort det här. See ya!